vidare här. Här har vi en hona som har en kull unga. Nu syns det inte superväl, men under höet här så finns det massa ull. Hår ifrån kaninhonan. De här är i runda slingar 3 veckor. Då börjar de, vid 2 veckors ålder så börjar de öppna ögonen. Och du gumman, kom här. Och hoppar omkring. Här har jag gjort liksom en liten inhägnad så att småttingarna inte ska hoppa ut bland de vuxna. När det är kallt ute så har de en liten förmåga att inte hitta tillbaka till bot, och så hittar man dem lite lätt stelfrusen nästa dag. Ja. Jag skiljer dem från mamman vid 8 veckors ålder. Det är också lite kritiskt, för då ska de sluta dricka mjölk och bara äta hö. Då kan de också stryka med någon vecka efteråt. För då blir det sån omställning för magen. De är rätt känsliga kaniner, men det är underbara individer. På sommaren har de på lösdrift. Eller rättare sagt, i stora... i stora hägn ute, inhägnat med elstängsel. Det finns någon sån här hönsstängsel som man kan sätta el på. Och det funkar jättebra. Jag har peppar inte blivit av med någon till räven. Eller det är någon falk som får hålla på här i här också. Än så länge har jag inte blivit av med någon. Man fyller på den här höhäcken så håller den sig 2 dygn. Men det går förvånansvärt mycket hö. De är ju ett gäng, men de äter också väldigt mycket. Det är väl det negativa också med sorten. Jag började med belgisk jätte. Det är ju de som äter absolut mest. Så det är gener i många av de här på belgisk jätte. Och det är väl inte heller optimalt. De kaniner man förespråkar är New Zealand Red. Om man ska köra för köttproduktion. Där har vi en röd som är sån. Vissa använder frassar. Eller fransk vädur. Silver. Stora silver heter en sort som är uppskattad. California White. Att jag har läst någonstans. Och så... ja, lite såna. Jag gillar Gotlandskaniner. Det är de som är fläckiga. Jag tycker de är... de har humör, men de har som personlighet. Och så franska vädurar är helt underbara. Nu har jag bara... ingen enras i sån just för tillfället. Det var lite så om mina kaniner. Jag tror att de är rätt lyckliga när de får gå grupp så här. Det blir lite sår i öronen. Lite fighter så emellan dem. Men jag tänker det är absolut mest naturliga formen för dem att leva. Och de har mycket glädje av varandra och putsar varann och springer och jagar och busar varann med varann. Och tar till och med hand om varandras ungar. Som ni såg nu när jag öppnade till bebisarna här. Då är det ju honor som vaktar och undrar vad tusan jag gör där. Så det måste ju inte vara honan som har lagt ungarna som är där och vaktar.